OKK Åre heter Faluklubben som kom tvåa i ungdomens 10-mila 2009. Fredrik Edén sprang sista sträckan. Här går han i mål i O-ringen i Örebro som totaltrea i H18 Elit. Vi har ett bra lag, så jag tror att vi har chans att komma högt upp i totalresultatet. Men vår taktik är väl att alla bara ska ta det lugnt och göra säkra lopp, och så får vi se hur långt det räcker. Men jag tror vi har ganska bra chans. Förra året när ni blev tvåa, vad hade du för tankar då? Jo, det var riktigt kul. Alla gjorde verkligen allt vad de kunde och hade riktigt kul tillsammans. Så det är det jag tycker mest om ute i mil, att det blir så bra lagsammanhållning och liksom riktigt bra lagstämning. Och sen var det väl några som gjorde det lite mindre bra lopp, men det var riktigt kul ändå, liksom det hör till. Hur bedömer du era chanser till en seger i år då? Jo, jag tror att de är ganska bra. Vi har framförallt bredden, och det är det jag tror vi vinner på. Men jag tror inte vi ska fokusera så mycket på resultatet, utan att det är bättre att vi tänker på och fokuserar på våra egna lopp. Liksom. Vilken betydelse har en tävling som ungdomens 10-mila, tror du, för ungdomsverksamheten i en klubb? Jo, jag tror att den har riktigt stor betydelse faktiskt. Utan de här unga killarna får liksom inspiration och inför framtiden, och det blir just att vi tillsammans, hela klubben, gör det som liksom gör absolut roligast. Har ni laddat på något speciellt sätt nu i år? Nej, det har vi väl egentligen inte. Det är mest att vi har varit på några läger. Vi har tränat mycket ihop tillsammans och sådär. Och vi har ju också ett utbyte med en tjeckisk klubb. Och vi har umgåtts väldigt mycket med dem. Vi har varit i Tjeckien många gånger. De har varit här många gånger. Så att det känns som att vi är ett riktigt roligt gäng tillsammans. Har du någon erfarenhet av Sparresäters terrängen? Ja, faktiskt för 2 år sedan tror jag ultralång SM gick där. Och då sprang jag en medeltävling parallellt där. Och det gick bra. Så det, jag tycker att terrängen passar mig bra. Vad minns du av den? Nej, jag tror det var lite småstenigt i backen. Och lite brötigt på några ställen, men också väldigt fint mellanåt. Och det passar mig väldigt bra. Lycka till i år. Tack så mycket. Vi går med kanonloppet på den fjärde etappen. Och vi har 20 stämplad nu, Rasmus Andersson som femma ute vid radion i